Det här är ju från, det här kan ju lite tuffare än Anders smart. Så det var faktiskt en poäng att få honom att sparas först, så jackan är helt blöd. Jag vill bara att ni ska veta det. Så lyft upp den här lite över huvudet. Högre. Det är lite för, du kommer att träffa ryggen där nere. Ta ner lite grann. Spänn ut ryggen då. Hon var strax snabbare. Hon är helt bältig fortfarande. Hon flyttar banden ner. Lägg er hulken ner här, färgade bälten, nu är det plötsligt ett till.